capybara, kung fu tea, Snackles, Zuru Snackles, Pringles, something tropical and delayed tropical gold, delayed bananer, Subway cookies. Det är så söt. Men min här capybara dricker iced tea. Så cute. En annars pineapple gold, tropical gold. Och den här yellow beans. Den här Pringles. Inte Pringles. Den heter Mentos. Mentos. Var är den? Den har den här djuren. Baskin Robbins ice cream. Vad Baskin var? Ja, ice cream. Tror jag. Ice cream och yoghurt. Är det där? Den här. Där. Den heter. Krispy Kreme donuts. Den. Askelottel. Det är inte Krispy Kreme på sig. Det är Krispy Kreme dock åt dem. Jag har nog packat dem off sen. Kolla den här också. Det är Krispy Kreme glaze. Ja, den här, kolla. Det är Krispy Kreme. Glaze, Krispy Kreme glaze. Askelottel är Krispy Kreme glaze. Det är så cute. Ja, det är Krispy Kreme.